Alltså allting handlar ju om bevisning. Polis och åklagare letar ju efter bevisning. Och det finns nästan ingen bättre bevisning än en film. Mitt namn är David Massi, jag är advokat och arbetar som försvarare. Idag ska vi prata om föregivande av allmän ställning. Jag väljer att inte kommentera maskerna i början av videon. Men det första brottet som jag tänker på är givetvis föregivande av allmän ställning. Och det innebär att man då utövar myndighet på något sätt. Man utger sig för att vara polis. Det är inte olagligt att åka omkring i en falsk polisbil. Att åka omkring i en bil som ser ut som en polisbil är i sig inte olagligt. Det som gör det olagligt är att man utövar myndighet på något sätt. Man utger sig för att vara polis, man kanske stannar någon, man kanske drar på blåljusen eller sirenen. Synd att du inte får åka så här då. Får jag? I en polisbil? Jajamän. Får du åka i en polisbil? Ja. Anledningen att vi stoppar dig kanske är rätt så uppenbart. Den här bilen. Hur kommer det sig att ni har en sån här bil? Det är coolt. Det är coolt. Jajamän. Okej. Var har ni fått tag på den? Jag har byggt den själva. Jag byggt den själva. Det är ju lagligt att åka så här. Så det är inget Ja, det är specifikt det jag tillstånd. ska klura ut här nu om det är det. För 10 minuter sedan var det här lagligt. Har du... Det här är inte lagligt. Det här är lagligt. Bra, nu är vi trötta på det här och ni är trötta på det här. Vad vi har inte gjort något. Om jag klär mig i en polisuniform till exempel, det skulle i sig kunna vara olagligt. Det skulle kunna vara ett brott föregivande av allmän ställning. Men att sätta sig i en polisbil, eller en falsk polisbil, man har kanske målat sin bil så att den ser ut som en polisbil, det i sig är inte ett brottsligt förfarande, utan det är först egentligen när man utövar myndighet. Till exempel om man i en sån bil väljer att stanna en annan bil och göra någon form av kontroll på dem, få dem att tro att man är polis. Det är att utöva myndighet, det är olagligt. Eller om man då åker på E4 i Stockholm och drar på blåljusen och sirenerna. Det är föregivande av allmän ställning, för man utövar myndighet. Man försöker få andra att väja. Det är ju till och med olagligt att inte väja för en polisbil. Man kan få böter för att inte väja ifrån en polisbil när en polisbil har sirenerna på. Och det är därför då det klassas som myndighetsutövning. Och då blir det ett brott. Då blir det föregivande av allmän ställning. Men att åka omkring i en falsk polisbil utan sirener, utan blåljus och utan att stanna någon, så är det i sig inte ett brottsligt förfarande. Om vi tar en reflektion till den här videon. Så i den videon så har man blåljusen på. Man har sirener på. Det är föregivande av allmän ställning. Och möjligtvis att man åker extremt fort och kanske blinkar med helljus i ett upplyst område. I någon scen så tror jag att den här polisbilen åker igenom en tunnel, en upplyst tunnel. Och sen så blinkar man med helljusen. Det i sig skulle också kunna klassas som föregivande av allmän ställning. För då liksom signalerar man till framförvarande bil att flytta på sig. Det är myndighetsutövning. Det skulle också kunna vara föregivande av allmän ställning. Men om man bara tittar på själva grundomständigheten, att åka omkring i en bil som man har gjort om till en polisbil, en falsk polisbil, det i sig är inte föregivande av allmän ställning. Det i sig är egentligen inte brottsligt. Sen så har de ju infört en ny lag. Jag tror att runt 2015 så föreslog regeringen, då ville regeringen ta upp
en ny lag där det på något sätt blev förbjudet att använda sig av falska polisbilar. Man ville stoppa det här beteendet. Och då infördes en lag den 1 januari 2017. Den lagen innebär inte att det är straffbart att åka omkring i en falsk polisbil. Ägaren till bilen däremot kan föreläggas vid vite att se till att ta bort de här emblemen, det heraldiska vapnet eller ordet polis på en sådan bil. Det kan ägaren tvingas att ta bort från den här bilen. Men ägaren av bilen kan inte dömas för ett brott. Han kan inte dömas till fängelse till exempel. Och det är ju den stora skillnaden med det här brottet föregivande av allmän ställning. Det är ju i normalfallet ett bötesbrott. Det är det som man normalt sett får. Men straffskalan går upp till 6 månader för normalbrottet. Och är det ett grovt brott, om det har lett till men för allmänheten eller för en enskild, då finns det faktiskt en skala upp till 2 års fängelse för föregivande av allmän ställning, grovt brott. Det existerar inte i den här nya lagen. Det är bara ett vitesföreläggande. Det är inte ett brottsligt förfarande. När det gäller vad de här killarna i videon har begått för brott, så är det solklart föregivande av allmän ställning. Den första frågan man måste besvara är det här brott av normalgraden eller är det kanske till och med ett grovt brott? Är det föregivande av allmän ställning grovt brott? För då är straffskalan upp till 2 års fängelse. Och jag skulle inte bli förvånad, så kan jag säga. Jag skulle inte bli förvånad om en åklagare valde att åtala för grovt brott för det som sker i videon. Och anledningen till det är att man åker extremt fort, man bryter mot de flesta trafikreglerna man kan bryta mot i den här videon. Jag skulle inte bli förvånad om en åklagare valde att åtala för föregivande av allmän ställning grovt brott och yrka på ett fängelsestraff i det här fallet. Nästa fråga är ju hur det ligger till med de konkurrerande brotten. För det är ju så att föregivande av allmän ställning, det är att man utövar myndighet. Och det är egentligen den omständigheten att man drar på, i det här fallet då, blåljus och sirener. Det är det som utgör myndighetsutövningen i det här fallet. Sen så begås ju andra brott. Det är ju utan tvekan ett flertal brott mot trafikregler som att man då passerar rött ljus och ett flertal andra trafikbrott. Ur ett straffrättsligt perspektiv så är kanske det mest intressanta då grov vårdslöshet i trafik. Det tror jag absolut skulle kunna bli aktuellt i det här fallet. Med tanke på de hastigheter man kör och framförallt fanns det någon scen där den här bilen, jag tror att den åkte i en tunnel, men i vart fall så var det redan framför den här falska polisbilen 2 bilar som höll på att köra om varandra. Så båda de här filerna var täckta. Det fanns bara 2 filer. Just i det läget så tror jag att det uppstod en situation där det var väldigt nära en trafikolycka. Och det är utan tvekan, enligt min uppfattning i alla fall, grov vårdslöshet i trafik skulle jag säga. För föraren i det här fallet. En annan fråga som också kan diskuteras är vilka är det som har begått brotten? Vi har ju föraren givetvis som kan hållas ansvarig för grov vårdslöshet i trafik. Föraren kan också hållas ansvarig för föregivande av allmän ställning. Men hur ligger det till med passageraren? Det sitter ju en kille bredvid. Ja, han kör ju inte bilen, så han kan ju inte dömas för trafikbrotten. Däremot så skulle jag nog säga att han absolut kan dömas för brottet föregivande av allmän ställning. Man ser också i videon att den killen drar på och stänger av sirener och blåljus. Och man ser också att man gör det här tillsammans, så att säga. Så att om polisen har tillgång till den här videon så är det nog ingen tvekan om att båda som sitter i den här bilen begår brottet föregivande av allmän ställning. Det skulle jag nog säga. Ytterligare ett steg längre bak. Det är ju någon som har producerat den här videon.
Begår den personen brottet föregivande av allmän ställning? Och svaret på den frågan är nog nej. Det krävs ändå en myndighetsutövning. Producenten av den här videon, om det inte är föraren eller passageraren, han sitter nog säkert i vart fall för det brottet, för brottet föregivande av allmän ställning. Ägaren av bilen, det blir ju nästa steg. Hur hanterar man situationen för ägaren av bilen? Begår ägaren av bilen något brott? Han begår i vart fall inte brottet föregivande av allmän ställning. Det är alldeles klart, för det är inte myndighetsutövning att äga den här bilen. Däremot så kom det ny lagstiftning 1 januari 2017. Den här lagstiftningen den initierades redan 2015. Så 2015 så tyckte regeringen att nej, nu får det vara nog. Vi kan inte ha personer som åker omkring i falska polisbilar. Tydligen så var det här ett stort problem. Huruvida det var ett stort problem i verkligheten eller inte, det vet jag inte. Känslan är i alla fall att det inte är något större problem. Men i vart fall, man tyckte det var ett problem. Man initierade en lagstiftningsprocess så att säga. Så man gjorde någon form av promemoria som i sin tur ledde till en utredning. Och till slut, 1 januari 2017, så införde man då den här lagen. Vad innebär då den här lagen? Ja, den innebär inte ett straffrättsligt ansvar för ägaren av den här bilen. Utan det enda det egentligen innebär, det är att det är ett förbud. Det finns ett förbud mot att använda ordet polis på ett fordon. Eller de heraldiska vapnen, det som kännetecknar en polisbil. Det är det som är förbjudet att använda. Vad är påföljden då om man bryter mot det här förbudet? Ja, det finns ingen straffrättslig påföljd. Man kan inte dömas till fängelse eller till böter för att man då åker omkring i en sådan här falsk polisbil eller äger en sådan falsk polisbil. Påföljden blir snarare ett vitesföreläggande. Det är nämligen tillståndspliktigt att ha en sådan bil. Och har man då inte tillstånd för det, då kan man då föreläggas vid vite att ta bort de här emblemen, det heraldiska vapnet och ordet polis. Det är det man då kan tvingas att ta bort från den här bilen. Och gör man inte det så kan det då bli fråga om ett vitesföreläggande. Och vite är egentligen inte böter. Böter är ju en straffrättslig påföljd. Vite är egentligen mer ett medel som man använder för att tvinga någon att göra något, annars kostar det dig pengar. Så kan man säga att ett vite är. Och tar inte du bort det och får betala det här vitet, så kan du få ett nytt vitesföreläggande. Det är inte så att nu har han betalat, nu är det okej att använda det. Utan det krävs fortfarande att man tar bort det. Och när den här lagen trädde i kraft 1 januari 2017, då vet jag att det riktades kritik mot den här lagen. Att den här lagen var tandlös. För polisen hade inte befogenheter att egentligen omedelbart där på plats ta bort ordet polis ifrån polisbilen. De hade inte den befogenheten att göra det. Utan det var bara ett vitesföreläggande. Det var det enda som polisen egentligen kunde göra i det här läget. Huruvida det finns planer på att ändra det här framöver, det vet inte jag i dagsläget. Men så som lagen ser ut idag, så är det enda man kan göra i det här läget från polisens sida, det är att förelägga vid vite att man tar bort det. Och det riktas mot ägaren av polisbilen. Det är egentligen inte föraren, men oftast är ju föraren och ägaren samma person. Men det är ägaren av bilen som har det ansvaret att se till att ta bort de här emblemen och ordet polis ifrån den här bilen då. Så fort det blir ett brottsligt förfarande, då får polisen en helt ny verktygslåda. De kan vidta andra åtgärder emot privatpersonen så fort det finns ett brott inblandat. Och låt oss säga att vi spekulerar vidare i den här videon. Där så skulle det nog kunna bli aktuellt att aktualisera brottet föregivande av allmän ställning grovt brott. Och då är det här ett brott som har 2 år i straffskalan. Man kan dömas upp till 2 års fängelse för det grova brottet. Och polisen har då möjligheter att vidta åtgärder
till exempel beslagta bilen och så vidare. Polisen kan också hävda att den här bilen, själva polisbilen eller den falska polisbilen, är ett verktyg för brott. Låt oss säga att vi har situationer, och det finns faktiskt sådana situationer där personer har klätt ut sig till poliser, man har åkt omkring i falska polisbilar, man har stoppat människor och man har rånat människor. Och då har man satt det här i system. Då har man kunnat alltså ta bilen i beslag, man har också kunnat framställa ett förverkande yrkande. Vilket innebär då att man då skrotar bilen helt enkelt. Huruvida det kan bli aktuellt beror egentligen på omständigheterna i det enskilda fallet. Det finns till exempel ett avgörande där ett förverkande yrkande om en falsk polisbil har avslagits för att det skulle bli en för ingripande åtgärd. Personen i fråga hade den här bilen som ett uthyrningsobjekt till filmer med mera. Och av den anledningen så förverkades inte bilen. Personen dömdes för brottet föregivande av allmän ställning, men bilen förverkades inte ändå. Han var på väg hem ifrån en filminspelning med polisbilen då. Eller den här falska polisbilen. Fick han för mycket feeling? Ja, precis, han fick för mycket feeling. Han ville stanna någon uppenbarligen, så han stannade någon snubbe. Vilket han har erkänt. Men han erkände däremot inte att han var klädd som polis. Han hade bara en keps på sig. I vart fall, i det här målet så yrkade åklagaren då ett förverkande av själva bilen. Yrkade att även bilen då skulle förverkas. Så det innebär egentligen att polisen tar någonting och sen så förstör de det så att inte det kan användas igen. Men domstolen avslog det. Och det fanns inte tillräckliga skäl för ett förverkande. Den här killen använde ju den här bilen i ett ekonomiskt syfte. Han hyrde ut den här till filmstudios och så vidare för att själv tjäna pengar. Och det var dessutom ganska mycket pengar som den här bilen hade kostat. Och av den anledningen så avslog man det. Hur ska man tolka det här avgörandet då från tingsrätten? Det här var Värmlands tingsrätt. Är det vägledande på något sätt? Och det kan man nog inte säga att det är. För att det är en tingsrätt som har meddelat den här domen. Vi har inte någon sådan dom från Högsta domstolen. Om ett hovrättsavgörande eller en Högsta domstolsavgörande skulle bli aktuellt i framtiden om förverkande av en falsk polisbil, då skulle det vara vägledande. Då skulle vi veta om polisen faktiskt kan förverka en bil i det här läget vid brott som föregivande av allmän ställning till exempel. Alltså allting handlar ju om bevisning. Polis och åklagare letar ju efter bevisning. Och det finns nästan ingen bättre bevisning än en film. Och här har vi då en film på YouTube där brottet liksom egentligen är inspelat och klart som bevisning för polisen. Det problem som polis och åklagare står inför när det gäller just den här videon, det är vilka är det som sitter i bilen? De är ju maskade i den här filmen så man kan inte se vilka det är. Så att jag tror att det ändå skulle bli problematiskt för polisen att lista ut vem föraren och passageraren är i den här bilen. Man kan inte dra en slutsats om att det här måste vara kanalens ägare till exempel på den här YouTube-videon. Eller dra slutsatsen att det här måste vara ägaren till själva bilen. Att det är han som också framför bilen. Utan beviskravet är att man måste kunna visa vem som faktiskt sitter i bilen. Det är det som egentligen är problemet för polisen. Man behöver inte bli stannad på bar gärning för att dömas för brottet och föregivande av allmän ställning. Man kan alltså bli kallad till förhör i efterhand. När polisen upptäcker den här videon, de upptäcker ett brott, de kan utreda det brottet i efterhand och man kan bli misstänkt för det brottet också i efterhand.
Så sammanfattningsvis kan man säga att de som kan hållas ansvariga för föregivande av allmän ställning, det är de personer som utövar någon form av myndighetsutövning. Och i det här fallet då, om vi då aktualiserar den här videon som vi har tittat på igen, så är det just föraren och passageraren som skulle kunna hållas ansvariga. Bilägaren till exempel kan inte hållas ansvarig, eller producenten utav den här videon kan inte hållas ansvarig.